Nej. Han är för högt uppe. En riktig generös saven stiger i kroppen. Är det du, Kristin? Nej, ja! God dag, god dag. Ja, den här vignetten, den hoppas jag att ni ska titta på många gånger en tid framöver. För att så här ser inledningen till de många Åsa-Nisse-program som vi ska få se här i TV2 ut. Vi ska göra en liten introduktion till det här för att vi tror att kanske inte alla vet vem Åsa-Nisse är och vilka som var personerna bakom de här många filmerna som gjordes på 50- och 60-talen här i Sverige och som har gått runt på våra biografer. Vi sitter här, folk som har gjort Åsa-Nisse och jag alltså, och vi är allt ifrån, vi representerade allt ifrån regissören, Åsa-Nisse själv i toppen och ner till, får jag väl lov att säga, landsfiskalen Klöverhage. Det var väl en rätt ordningsföljd, kan jag tänka mig. Det är väl landsfiskalen i alla fall. Han är väl längst ner och Åsa-Nisse är väl högst upp. Jaha. Eller hur, John? John Elfström gjorde Åsa-Nisse till den folkkära figur som han blev i de svenska hemmen, eller i varje fall på de svenska biograferna, och som vi hoppas nu i hemmen. John, han är lite skröplig i kroppen. Det är bara fodralet som är skröpligt. Därför att det där som finns inuti är väl desto piggare. Hoppas jag. Och John, han minns det här. Och vi ska prata lite grann. Vi har regissören med för säkerhets skull. Ragnar Frisk. Han har ropat tystnad en längre tid nu. Så att vi är någorlunda skälta här. Den första filmen, Ragnar. Hur kom den till? Kan vi få en liten kort beskrivning av det hela? Ja, det var en biografägare i Göteborg som skrev till Svensk Talfilm och frågade varför de inte kunde göra Åsa-Nisse. Och Åsa-Nisse, det var ju en populär figur i tidsfördriv och som gick över hela Sverige. Och så tyckte Sandin kallade på mig och jag fick läsa tidsfördriv och jag tyckte det var jävligt roligt. Så att jag förstod att man skulle göra en film med det. Ja. Och på den vägen blev det. Tidsfördriv, det var ju en tidning som inte kom ut i Stockholm utan någonstans. Ja, det kom i Stockholm också. Jo, den kom ut i Stockholm. Ja. Men den tillhörde väl inte den här riktigt kolorerade pressen som lästes i finrummen, kanske? Nej, det gjorde den inte. Och där gick den här figuren, Åsa-Nisse. Mm. Den var författad utav en smålänning där, ja. Ju. Stig Cederholm. Stig Cederholm, ja. Som
vars manuskript låg till grund för allt. Grund, ja. Du fick alltså i uppgift att göra film av det här. Ja, jag gick då till Kungliga biblioteket och satt mig där och läste igenom alla de där tidsfördriverna. Mm. Och prickade för, och sen så förstod jag att det är en viss författare som heter Bertils som skulle sätta igång och skriva. Och han skrev det. Och det blev väldigt lyckat. Ja, ja det vet vi ju att det blev. Då hade du någonting klart? Hade du tänkt ut hur den här figuren skulle se ut och vem som skulle göra gestalter dem? Ja, jag hade sett, bland annat så såg jag, hade jag sett John. Jag såg honom i Bruna Östmans huskors. Och jag tänkte, där är den mannen som absolut som ska göra Åsa-Nisse. Finns det inte någon annan? Va? Mm. Så det var aldrig frågan om det. Nej. Och bolaget, de föreslog alla möjliga skådespelare, men jag har sett John, hur bra John var. Sen så var saken klar. Och bolaget rättade sig efter vad jag sa, så det blev av. Och det var en jävla, förlåt mig, ja. Det var ju tur det. Nej. Och då tog du kontakt med John? Ja, så tog bolaget kontakt med honom. Sen, Gösta Sandin ringde upp honom. Därför det var en ekonomisk avdelning och den hade jag inte hand om. Nej, det var alltid det viktigaste. Så ringde de upp och talade med John och sen så klarade de upp det. Var du villig att ställa upp då, John? Nej, jag visste inte riktigt vad det var frågan om. Jag kände inte till det. Jag som inte visste vem Åsa-Nisse var. Nej, du. Ja. Och Sandin var väl inte så säker på heller. För när han ringde så han, har du lust att spela Åsa-Nisse hos mig? Vad fan är det? Förlåt. Ja. Vad är det för någonting? Ja, du vet, den går i en tidning som följer tång. Vad då för tidning? Ett ögonblick ska jag höra efter. Så han var inte så säker på själv vem Åsa-Nisse var. Hade du klart för dig, John, hur figuren skulle se ut? Nej. Du visste inte. Jag läste först igenom manuskriptet innan jag tog på mig den roliga hatten. Ja. Som en klok människa, en skådespelare, John Melin, sa man måste ha något roligt att säga också, annars hjälper det inte med hur många komiska hattar som helst. John, du är jämtlänning. Ja, det har du. Född i Ovansjö. Just det, det vet vi. Genom televisionen, om inte annat, på slutet här. Ja. Och du fick alltså hoppa, ta steget från Jämtland och ner till mörkaste Småland. Och det... Ja, det var snart hoppat. Det var det, ja. Ja. För det är ju lite, det är urskogar i båda de här landskapen. Ja, ja. En tall ser ut som en tall, påminner åtminstone om den, hur småländsk den är. Ja. Så du kände dig hemma i den där miljön? Det gjorde jag nog på sätt och vis, ja. Hade ni kontroverser om Ragnar, hur figuren skulle se ut? Ville du? Nej, den hade nog John den riktiga uppfattningen. Han hade samma uppfattning som jag. Vi diskuterade sakerna, samma uppfattning. Ja. Och det var ganska, vi hade ju klart scenkläder med oss när vi åkte ner. Så klart. Men när John fick se de där scenkläderna så ville han inte ha dem. Det var inte äkta alltså. Och då så skulle vi just ta första scen. Då kom en bonde farande. Och då sa John, där är kläderna. Ja. Och då kom du ihåg det, John? Ja. Där är kläderna. Och vi rusade efter den där bonden och stannade honom och frågade om vi kunde få köpa hans kläder. Och bonden, nej, han trodde byta bara. Du får min hatt. Ja. Och jag tar din, skulle vi byta hatsan? Nej. Och sen smackade han på sitt. Han trodde inte vi var kloka i alla fall. Va? Ni var där nere i Småland i början och filmade, men den där, som vi sa, den där småländska naturen, den finns ju lite överallt i Sverige. Ja. Eller? Ja, där uppe i Roslagen finns det. Den finns det lite grann också. Vi har plockat fram några scener från under den här väldiga repertoaren, som det ju är. Åsa-Nisse är väl den
filmfigur som har levat längst, om jag förstår riktigt. Ja. Som man har gjort en serie på. Vi ska titta lite här. Vi tar ner scenen här nu, ser du? Ja. Vid stugan där borta. 46 alltså. Ja, gör vi. Mm. Och så tar vi 47an tar vi som interiör alltså. Ja, alldeles det. Ja. Så att vi kan få hit Lövås. Börjar du då? Sätt igång. Nisse! Nisse! Vakna! Vad är det? Det är kor som ror på ylen. Vad säger du? Kor som ror? Du är inte lite tokig du pojke. Det är allt tur att det är din sista vakt. Kor som ror? Ja, de muar också. Ja, det är klart att de muar. Har du hört kor som jamar? Ja, nu måste komma och titta. Ja, följ med du grabbapan så får jag vila cellerna tills imorgon. Ja, det var några scener ifrån en inspelning. Aha. Kommer ni ihåg, vet ni vad det var för film det var fråga om? Vet herr regissören det? Vad det var du regisserade då? Nej. Beklagar, det kommer jag inte ihåg. Ja, det kan du verkligen beklaga. Ja. Därför att det var Åsa Nisse i raketform. Aha! Åsa Nisse i raketform, den är 20 år gammal. Ja. 1966. Och den är... Det är, tiden går. Oj, det gör den. Ja. Det var inga hårda regitag där, tyckte jag. Men jag vet att vi har en bild här, scen här ifrån det här reportaget. Där ni kommer ihop er, regissören och John, ganska ordentligt. Det var skönt. Ja, visst. Vi får se vem som vinner där. Det hände då den gången. Vi ror förbi honom där och låter honom... Nej, det kan vi inte göra. Så vi kan inte, det står så i manuskriptet. Ja, men det är tokigt. Det är aldrig i livet att Åsa Nisse och Klabbarpan skulle ro ifrån och lämna landsfiskalen ensamma i sjön. Inte. Nej, det går inte alls. Det får du hitta riktigt på alltså. Annat sätt. Vi gör så i alla fall att vi låter alltså landsfiskalen gå i land. Ni ser att han går i land. Alltså. Så han går upp då, menar du? Ja, ni går upp. Så då har ni i alla fall inte... Nej, för det är honom... hjärtlöst att lämna honom på öppna sjön. Där ja, det är riktigt. Det gör aldrig de här gubbarna. Åsa Nisse är ju den typen i alla fall. Han gör inte sån sak. Så jag har inte Knohulta med mig där då. Nej, det är du ensam. Jag trampar vatten. Så går det i land, förstår du va? Ja. På det viset så blir inte Nisse osympatiskt. Då blir han som han är i verkligheten. Ja, det är det jag menar. Det är det vi vill ha. Ja, just. Så saken sätter vi igång med samma dag. Ja, det gör vi. Ja, om vi nu får riktigt klara order om hur vi ska göra här. Så gör vi tvärt emot så blir det nog fan bra. Ja, det är bra. Då ska du ta den där båten och ro åt det där hållet mot solen. Så du får belysning i ansiktet. Tänk att du alltid ska vara mot sols. Hoppa in. Ja, visst. Ja, jag kan då. Ja. Hej! Det här är Sipo Sa. Ja, vem kör det? Tack så mycket. Nu flyttar jag på den där. Jaha. Ja, den här, ja. Så då är det ofarligt. Ja, men du ser ingen vart då i bilden. Nej. Då vet du när han ligger. Ja. Ja. Inte för långt ut nu, va? Vi ska dit då. Nej, ungefär rätt ut. Här. Vi ska bara prova ljudet på den. Det är väl med vanligt utantag. Ja, just det. Ja. Nej, nu är det tagning. Ja, ser du säkert? Ja. Kamera. Gå. Lapp. 82 till 85 första. Gå i vattnet. Är det kallt i vattnet, tror du? Åh! Oh! Nej, men... Det där är... Hur fan? Börja, pojkar! Vänd dig om här, va? Ja, då är jag. Ser hon det? Jag kan inte se dem än. Men vänd på att sätta dig mot solen. Sol i ansiktet på dig. Har fiskalen sett sjökvisten? Ja, det var visst ett reaplan som flög åt det hållet. Det var nog han, ser du si. Tack för hjälpen. Nej, ingen orsak. Tack. Ingen orsak. Oj, så rumpen filten går till här. Ja, det är ju på. Tack! Skratta i kring. Ja, ändå på honom.
Ja, där var han arg, Jan Elfström. Han ja. Va? Ja. Men han kanske hade rätt. Ja, uppsåtligt. Han hade nog. Ja, han hade rätt. Självskrivet. Alltid. Varken har ju rätt att uttrycka sina känslor, ja. Hur? Han var förbannad, så var han förbannad, och då sa han, det var ju riktigt, och nästan var jag förbannad och skällde jag. Ja, de scenerna ömsidigt. Har vi inte med här. Inte synd. Men där kom lite utav Åsa-Nisse-filosofin in, att Åsa-Nisse lämnar inte en människa i sticket. Nej, riktigt. Nej, just det. Nej, det var det jag ville göra fram. Just det. Ja, du fick det också. Jaha, lita på det. Med det är en viss som en smålänning. Ja. Åsa-Nisse, du och John, alltså du har omgett dig i de här filmerna med ett otal flickor. Ja, många, många, många. Du, kommer du ihåg dem alla? Nej, det kan du inte begära. Här sitter du och frågar mig, jag skulle fråga dig. Ja. Du har samlat så mycket material om det här så du borde kunna doktorera på Åsa-Nisse. Ja, ja, man kanske ska göra det. Gör det. Det kommer nog en doktorsavhandling på Åsa-Nisse, ska du se. Ja, jag tror det. Inga-Lisa, din fru, hon, var hon med i de här filmerna? Aldrig. Nej. Aldrig. Nej, men, det var jag faktiskt. Nej. Men du var med bakom kameran? Ja, någon gång. Ja, fast inte på dem faktiskt. Nej. Det var inte. För du har ett film förflutet som... Ja, jag har varit skripta. Men inte på de här filmerna? Nej. Alltså. Nej, men det var väl bra. Du var med där nere kanske och höll ordning på gubbarna. Någon gång var jag väl på besök. Mellan utbrotten. Ja, just. Ja. Vilket kanske var ganska lugnt. Det finns, Gösta Fritzelius, scener som vi har plockat fram där du verkligen är med. Och det är såna här riktiga rakethistorier. Åsa-Nisse flyger i luften. Den är, vad blir den? Den är 20 år gammal, den filmen. Och, ska vi se om jag kommer ihåg någonting? Ja, vi får se det. Man får se Gustav Lövås och Jan då Elfström och Arthur Rolén. Mm. Ja, så vitt jag kan se av köpekontraktet och enligt vad jag hört herr Sjökvist själv påstå, så tog det inte vara någon tvekan om att den uppfinning det här är fråga om rätteligen tillhör herr Sjökvist. Ja, just det, landsfiskalen, just det. Ja, snäll och vänlig har han varit emot dem och gett dem kredit i affären och ett som annat. Men se uppfinningen, den släpper de inte ifrån sig. Det finns dock ett väsentligt men. Nåväl. Herr Sjökvist har inlagt protest mot deras egenmäktiga förfarande. Låt oss därför gå in i lejonens kula. Kula? Kula? Vad har jag älgabyssen? Ja, så där men jag. Nej. Du är en tosiget blädernäse. Här gäller det att fara fram med lämpor och diplomatiska finesser och alla det slag. Släpp ut, Nisse. Fridens och fröjden, fröjden va? Ja, frid och fröjd själv, lille sillstripare och stämningsfulla ängel. För det var väl stämning det gällde va? Ja, det tog det vara en ganska exakt förmodande. Det är nämligen så att... Ja, står han och röker cigarr mitt i på den brännbara ämnen? Släck cigarren! Åja. Lite mera hänsynsfull ton om jag får be. Nej, vad gör han? Han kastar cigarren i... I sänglådan! Hjälp! Det skyndar det! Till signan för landsfiskalen och Sjökvist. De hinner aldrig ut, Nisse! Nisse, titta! Jämmer nu!
Nu fick du respektfulla toner ute solar som månas. Jag återkommer, mina herrar, jag återkommer. Ja. Detsamma, detsamma. Även jag, Tore, återkomma. Ävenledes. Det var en hel del sån här trick med i det, eller teknik rättare sagt. Sten Åre, du var fotograf. Och Bengt Eriksson, du klippte filmen. Ja. Medeltid. Ja, vad är jag att säga om det? Ska vi börja med fotograferingen? Ja, det var Åsa Nisse var ju fantastisk på att mäla sina uppfinningar. Mm. Och då måste man ju visa detta fantastiska resultat. Och sen hade jag ju suttit och delat rum med en tricktecknare och trickfilmer under många år. Så jag kunde grunderna och översatte det så gott det gick i verklighet. Och det var ju ganska långa scener ibland när Johnny fick ligga på magen på en plywoodplatta. Medan vi tog enbilstagningar för att få igenom en mer eller mindre omöjlighet. Det kommer jag ihåg, ja. Mm. Och sen skulle det klippas då? Ja, det är ju det. Möjligheten när man har med klippningar att man kan skapa illusioner utav saker om bilderna är tagna på rätt sätt så man kan sätta ihop dem och få ett snabbt skeende i det som har tagit timmar att filma många gånger. Var det svårt att klippa i det här? Nej, det är lite svårt att svara rakt ut på så här. Det, svårt var det inte för bilderna var vältagna och det fanns gott som material att välja på. Sen är det ju naturligtvis frågan om man har valt rätt. Mm. Och ju mer man har att välja på, ju svårare är det kanske. Än att om det är för lite taget, då har man inga variationsmöjligheter. Nej. Så att det är klart att på så sätt kunde det ibland vara svårt. För man vill ju ha den illusionen som var tänkt i det hela. Och då gällde det ju att välja de rätta bilderna. Och ofta var det då tricktagningar, enbildstagningar och en kort explosion som skulle in på rätt tillfälle. Och en reaktion utav gubbarna bakom en sten eller någonting sånt där. Det skulle vara vilda jakter. Ragnar. Ja. Det är det gamla klassiska. Det är ju det klassiska det och det var ju alltid populärt. Jag följde ju med filmerna när man hade premiär. Och då märkte jag då på vad folk skrattade åt. Och då förstod jag det. Då fortsatte jag med jakter där. För det slog alltid. Mm. En bra biljakt eller någon annan jakt. Det var jubel. Mm. Det upptäckte ju de här gubbarna som gjorde film i Hollywood på 20-talet. Ja. De första jakterna. Och det är ju populärt än idag. Ja. Även om bilarna är lite modernare och det är mera teknik bakom det hela. Så ska det vara jakter. Och även om man kanske inte skrattar åt det idag så är det spännande. Det blir en någonting. Man ser ju Harald Lloyd till exempel nu för tiden. Ja, det är jättekul att se. Ja, visst. Det är bara jakter under tiden. Biljakter och så vidare. Men ni hade ju inte Hollywood-resurser när ni skulle filma det här. Mm. Nej, vi hade bara järva killar omkring oss. Ja. John var järv. Ja, vi hade Innebybergsresurserna. Ja, det hade ni. Ja. Vem var järvast? Var det chauffören eller var det fotografen? John? Alla satt livet till. Ja, ja men John var en bra chaufför. Han var det, ja. Men jag satt ju fastbunden fram på kylan på den här Eulalia. Ja. Och det var ju inte så farligt, men det var det att så småningom började ju vattnet koka i den så det blev rätt svettigt om magen vad det led. Ja. Ja, jag kan tänka mig det. Ja, det var det, vad ska vi säga, det burleska, det som folk skulle skratta åt, det som Ragnar gick och lyssnade på premiären efter. Men det var lite sentimentalitet också. Ja. Och sentimentalitet tycker jag personligen inte är något fel, snarare tvärtom. En äkta sentimentalitet, det är bland det finaste som finns. Och det är nog bland de mänskligaste känslorna också. Absolut. Ja. Och det hade ju Åsa Nisse. Ja. Och man slog ju på publikens känsliga strängar. Det kan ni väl inte neka till, Ragnar? Ja, kärleken, gubbarna var ju väl förtjust i sina tanter, va? Fast de gjorde inte bustag, men det, vad jag ville få fram i alla fall att de höll ihop, alltså. Mm. Och det var kärlek mellan Eulalia och, ja, och Åsa Nisse. Ja. Det var det. Hon var rädd om honom den stilen, ja, och skällde på honom när han var oförsiktig och så där. Han måste klä på sig varmt och så vidare. Ja. Det där kommer igen om man tittar på alla Åsa Nisse-filmer så kommer det där igen. Och så gjorde man gärna ett nummer av det om man kunde göra det musikaliskt eller hur det nu var. Och man tog ju kanske någonting som låg i tiden. De här filmerna är, tycker jag,
tidsdokument. Tidsdokument i allra högsta grad. För att det som var populärt, det som var inne då, det kom i Åsa-Nisse-filmerna. Var det en skådespelare, en sångartist, en vacker flicka eller någonting, så var de personerna med. Var det andra företeelser som svenska folket kände till, så lades det in. Ja. Biljakter. Ja. Alltså motorcykeltävlingar. Stockcar. Ja. Och det året då Anton Karras programmet spelade Harry Lime Theme. Ja. Då var hon nog spelade Eulalia. Just det. Ja. Hon gjorde det. Och det var så vackert så att Åsa Nisse, han brast ut i sång där till. Ja. Han fick vårtjänster där. Han fick det. Jag tycker vi ska ta och titta lite på det här. Mm. Det är väldigt bra gjort. Det är Sven Ryno som har skrivit musiken och Fritz Gustav har gjort texten. Aha. Ganska kongenial tycker jag. Travestering på melodin var det. Tjo, se i knopp var blomma står. Tjo, med små hopp så lätt man går. Tjo, över stubbar dansar gubbar. Blinkar åt jäntorna som står i gräntorna. Lika pigg som lilla mörten är man för den lilla flörten. Våren är en farlig tid. Det är slut med sinnesfriden. Man blir barn på nytt. När man ser hur solen lyser. Glad man går omkring och myser. Alla sorger har flytt. Amor går omkring och skjuter, åh, vad man njuter av det sköna i det gröna. Vågen den ljuvliga lockar och skuldriga, så i sång som i dikt. Första staren kom igår, så nu har det blivit vår. Vinden drar i alla snår, hokus, hokus, kom det krokus. Grönt är i dungarna, titta på ungarna som i gröna gräset leka medan vårens vindar smeka. Våren är en farlig tid, det är slut med sinnesfrid. Man blir barn på nytt. När man ser hur solen lyser, glad man går omkring och myser. Alla sorger har flytt. Amor går omkring och skjuter, åh, vad man njuter av det sköna i det gröna. Våren är ljuvliga, lockar och skruviga, så i sång som i dikt. Hej! Ja, det var Åsa-Nisse som sjöng, men han klarade tydligen inte av det allt helt, utan han fick ta hjälp av den sjungande bonden. Bertil Bo. För Bertil Bo var ju i ropet just då. Ja, det var han verkligen. Ja. Så är det fortfarande. Och är det fortfarande, ja, det vet vi. Det vet vi. Men, ja, men då hade ju violerna slagit ut verkligen. Ja. För dig. Och då skulle han vara med i Åsa-Nisse, tycker jag. Ja, självklart. Ja. Jag tyckte det var väldigt trevligt när jag fick erbjudande att vara med. Ja. Jag kommer väl ihåg det här. Jag håller på och reste mycket då i folkparkerna. Och så kom det här erbjudandet. Och jag tackade ja med detsamma. Så jag var ju med, jag vet inte, 9 eller 10 stycken olika. Ja. Skådespeleriet, ska vi det gick dåligt tala om det? Va? Ska vi göra det, Ragnar, regissören? Han spelade ju en bonde. Ja. Som för säkerhets skull fick heta Bro. Ja. För det låg ganska bra. Jo, men han var bra. Han rörde sig som en äkta bonde. Ja, han är ju det. Han var, det är ju det han är. Ja, lite tafatt sådär. Ja. När han skulle ta flicka så var han lagom blyg. Ja, blyg. Men det var jättebra. Det där fick du klara av i första filmen. Ja. För det var inprogrammerat då, en kärlekshistoria. Ja, det är skönt. Ja, med syster Elsa. Ja, just det. Emmy Hagman. Och det var Emmy Hagman som var med i så många filmer också. Ja. Den fina skådespelerskan. Ja, det var en prövning. Var det prövningen för henne eller för dig eller för båda? Ja, det var väl kanske största prövningen för henne. Ha mig med. För att du skulle... Jag var väl ingen riktig skådespelare, men det gick ju bra i alla fall. Och Sjöqvist, han var ju mycket avundsjuk på mig att jag hade fångat Elsa, syster Elsa. Det var ju den ständiga konflikten i de här filmerna med handlaren Sjöqvist. Ja, visst. Och sen så, du fångade ju den här systern och så gifte du dig med henne. Ja, det gjorde jag. I filmerna. Ja. Och så blev det. Ja, fick 2 barn också. Ja, ja visst. Det är trevligt. Där ser man. Och så sjöng du varje gång. Ja, det gjorde jag. Någonting. Alltid någonting. Vad var det han skulle sjunga? Var det melodier som skrevs för det? Ja, det var original. Det var original. Det var det.
Och Bertan fick ju godkända dem och, ja. Så det var ju hans stil alltså. Sven Ryno ju, ja. Var ju inspelningschef, ja, och gjorde ju många melodier, ja, där. Ja, han var ju specialist, ja. Den genren, ja. Blev det slaget för dig det där? Ja, den här sången När skogarna där hemma sjunga, den, ja, det slog ju väldigt bra. Det gjorde, ja. Hörru, jag menar, du behöver inte skådespela. Nej. Upp någon sån här stor, nej, scen här. Nej. Men du får sjunga. Ska jag sjunga den, ja, nu då? Jag gör det. Ja, det kan jag göra. Ja, det tycker jag. Verkligen. Om torvan är liten och mager min teg, lycklig jag är dock för vart litet steg. Mitt hemland det är som möter mig här, och var liten plats är mig kär. När skogarna där hemma sjunga, då känner vi dess melodi. Den lärde vi en gång som unga, den sången glömmer aldrig vi. Den gamla granens grenar gunga, för ekot ifrån berg och mo. När skogarna där hemma sjunga, ja, då har min längtan funnit ro. Här gick våra fäder och röjde sin mark. Här växte kärlek till hembygden stark. Och här kring var gård vi fått i vår vård, det susar ett stilla ackord. När skogarna där hemma sjunga, då känner vi dess melodi. Den lärde vi en gång som unga, den sången glömmer aldrig vi. Den gamla granens grenar gunga, för ekot ifrån berg och mo. När skogarna där hemma sjunga, ja, då har min längtan funnit ro. Bravo. Ja. Bertil, nu hade vi byggt upp en scen åt dig. Ja. En stor scen. Men i filmerna, då fick han ju stå... Här gick jag och plöjde, vet du. Jag hade ett par hästar. Jaha. Ja. Mm. Ett par fina kampar, adenderhästar. Så att du skulle känna dig riktigt, ja, hemma. Ja, men i huvud taget skulle ju alltid Bertil trava omkring i skog och märk, ja, och allting. På den tiden hade vi ju inte det här med zoomlinsa som man kunde åka med linsen. Nej. Utan det var att bygga upp åkräls i över stock och sten och i bergiga partier. Och sen så ha kameravagnen rullande på det. Jag stod ibland vid någon höhässa också, vet du. Eller så. Det var, ja, ju lättare. Ja, just det. Det var mer sällan. Ja, det var det. Ja, eller som i det avsnitt vi såg där du stod vid en gärdsgård. Ja, ja, det var ju bra. Ja, ja, för det var ju lättare. Ja, det var ju, du hade handgreppen. Ja, det hade du, jag var ju så noga på det att det skulle vara så riktigt. Ja, riktigt noga. Jag vet, jag arbetade på radio på slutet av 60-talet väldigt mycket med Arthur Rolén. Och det gällde ju, vi hade en lång underhållningsserie där som han var med i. Och han började bli lite orolig fram på våren, för våra inspelningar drog ut på tiden. Och han sa, jag har inte hört något ifrån Ragnar Frisk, jag undrar om det blir något i år. Sådär. För att de räknade med att det skulle, varje år så skulle det göras en Åsa-Nisse-film. Ja, visst. Och så vet jag, då kommer han sa, jo, nu är det klart, nu ska vi åka ner här. Hade ni, när ni slutade ena året, hade ni då klart för er att ni skulle börja igen? Och göra en ny. Det var alltid sista filmen. Nej, det hade vi inte. Utan det hängde på att få fram ett bra manuskript. Eller skapligt manuskript i alla fall. Så att vi var. Ja. Och så blev det 19 stycken. Ja, det var fantastiskt. Den första 49 och den sista
gjordes 68. 68, ja. Och det är ju väl så att Åsa-Nisse-figuren är den figur som har gått längst i svensk film. Ja, den har nog gått längst i hela världen. Det finns inte någon konkurrens alls. Jag har undersökt det. Hela den halva har jag gjort många, men de ligger efter ändå. Det är någonting... De gjorde sig små knuttar. Ja, jag förstår det. Ja. Enligt Torsten Ljungstedt så är det den delrikaste filmen, som man säger i filmlexikonet. Jaha. Delrika. Det kan jag nog tänka mig att det är. Jag vet, du läste upp en snutt ur det här filmlexikonet. Ta på dig glasögonen, du vet. Ja, det som är det konstiga, att när jag läser så använder jag inte glasögon. Nej. Den är lite bort på långt håll. Jag har en liten fusklapp här för säkerhets skull, för att det här är ju som sagt ett citat. Och där står det här om Älvström John, född Ovansjö den 20/4/02. Det vill med andra ord säga att nu den 20 april 1977 så fyllde du 75 år. Där skriver Torsten Ljungstedt, alltså det i det här filmskådespelarlexikon. Tjocka, ja. I det svenska buskfilmernas värld har ingen aktör större genomslagskraft än John Älvström. Utan honom samt kollegan Artur Åhlén skulle inte Åsa-Nisse blivit Sveriges delrikaste och långvarigaste filmserie. John Älvström var kurskamrat med Nils Ferlin och Elof Arle på Elin Svenssons teaterskola i början av 20-talet. 1927-39 huvudsakligen på de svenska scenerna i Åbo och Vasa. Författade revyer och radiopjäser. Blev populärt inslag i tv-teatern på 60- och 70-talet. Och användes där i seriösa sammanhang, bland annat av Ingmar Bergman. Ja, just det. Så står det alltså att läsa i filmlexikonet om John. Ja, just det. Då ska jag också tillägga att John har varit med i 91 filmer och 19 Åsa-Nisse-filmer. De går ju fortfarande, de här filmerna. Ja, för närvarande går faktiskt, jag tog reda på det här om dagen. Det går 15 Åsa-Nisse-filmer fortfarande, alltså år 1977. 15 filmer. Det var inte går dåligt. I Sverige som matinéprogram. Mm. Det är ju fantastiskt. Och de går bra. Ja. Och i det sammanhanget skulle jag vilja säga att från den där berömda recensionen där Alfontan skrev Expressen om Åsa-Nisse flyger i luften, världens kortaste recension, Far i frid. Ja. Så kan man gå över till det som hände sen. Det var alltså att Harry Schein anmälde ju en Åsa-Nisse-film som skulle visas i, hade visats i tv för radionämnden. Ja. Och han stödde sig alltså på paragraf 7 som det heter, där avtalet mellan Sveriges Radio och staten säger att programmen ska vara, de ska ge god förströelse och underhållning med beaktande av olika smakriktningar. Och där måste jag säga något som jag tycker är väsentligt. De olika smakriktningarna har väl tillfredsställts här. Det visar sig ju inte minst genom att den här enkäten som gjordes 1971-72 tror jag det var. När filmerna gick, ja. Då visade sig det att den kvällen den här filmen Åsa-Nisse på jaktstigen gick i tv. Ja. Då såg 6 av 10 personer, såg det var närmare 4 miljoner som såg den här filmen i tv. Ja. Och de betygsatte filmen, svenska folket alltså. Ja. Och de gav den enligt den gamla betygsskalan BA+. Ja. Där ser man alltså att den här typen av filmer också behövs. Ja, ja. Visst, i allra högsta grad. Jag har tittat på de flesta filmerna. Och där kan jag ju svara, man kan ju tillåtas ibland så som
tjänsteman på Sveriges Radio att vara partisk. Jag är partisk i det här fallet. För jag tycker att det här är helt försvarbart. Det behöver inte försvaras. För det finns ingen anledning att anklaga det här på något sätt. Utan jag har gjort jämförelser mellan olika scener här och scener i andra filmer. Och upptäcker det att det är kanske så att en stor grupp människor, eller en viss grupp människor rättare sagt, inte kan ta det här till sig. Därför de kanske aldrig har sett en dyng hög och har aldrig sett en gärdsgård och har aldrig sett en bonde. Mm. Bertil, du är bonde, ja. Har varit. Ja. Visst är det så här, visst har det varit, ja, så här. Visst. Och gör man sen en överdrift åt det komiska, ja, då tycker jag att succén och framgången är klar och given och den är berättigad. Ja, det är ju en eskapism, alltså en verklighetsflykt här som vi är väl ganska angelägna om att få uppleva idag. Ja visst, det här tror jag man kan... Varför kan man inte skratta åt det som är lättillgängligt för? Nej. Ska man inte skämmas? Nej, absolut inte. Jo, du sa att de här filmerna går bra, de som går nu, och att den fick så positivt mottagande i tv. Jag har här en serietidning, heter det ju, numera. Och det är det stora kolorerade serietidningsförlaget här i Stockholm, som ger ut än idag Åsa Nisse. Och jag ringde dem, och de vill ju aldrig tala om hur mycket de tjänar på den, men de sa att den går väldigt bra, och den kommer ut en gång i månaden, den här. Ja. Med Åsa Nisse, som är tecknad utav, vad heter han, Gösta Gummesson. Mm. Och han har tecknat Åsa Nisse som filmfiguren. Ja. Så han har hämtat den ifrån din gubbe där, John, helt enkelt. Och det är ju ett betyg också som vi kan tala om. Alltså man får göra reklam i TV. Ja, visst får man göra det. Snälla du. Det tycker jag. Ja, det är bra att veta. Visst. Ja, reklam i Åsa Nisse-filmerna. Klarar ni er undan reklam? Ja, där? Det gjorde vi. Ni var inte bekostad, ja, utav det stora bilföretaget i Sverige eller någonting sånt där? Nej, vi har nog tjänat mycket pengar på det. Ja. Men det var en fråga några gånger, men det sa vi nej till. Det är ganska... Vi fick ta bort till och med skyltar som fanns när vi hade inspelning. Aha. Då sa han, där är en skylt, den får vi ta bort alltså. Pix eller vad det stod. Ja. Vad sa du att det hette? Ja. Nej, just det. Ja, det är mer än jag sa försiktigt. Ja. Jag sa inte fullt det. Pix. Ja. Nej, det... Det är ganska lustigt, bilmärken här nu. Vi kan ju ge tittarna det lilla tipset att de kan, behöver inte bara titta på Åsa Nisse och John Elfström. De kan ju se lite på bakgrunderna också. Ja. Hur det såg ut i Sverige under de här senaste 20 åren. Ja. 30 åren blir det ju som man har spelat in det här. Och de här gamla bilarna, jag vet, det var stora diskussioner vad det var för bilmärke på Eulalia 2 och sådana där saker ute i de kontrollrum som, där vi har arbetat med de här filmerna. Ja, det kan jag säga. Ja, det tror jag säkert att du kan. För att nu gå till någonting som är helt reklamfritt. För att nu gå till någonting som är helt reklamfritt så kan vi hoppa till det svenska försvaret. De här gamla militärfarserna, de var ju slut i och med att 40-talet var över. Men ni lägger in det där ändå, Ragnar, för att ni har hemvärnsgubbar och lite sånt där. Ja. Och låter Åsa Nisse ta på sig lite kronans kläder. Ja. Så det finns en militärfars, kan vi väl säga, med Åsa Nisse. Där hade väl du också? Ja, jag var hemvärnsman, vet du. Ja, den sjungande hemvärnsman. Ja. Vi måste variera. Med en huvudvridning på huvud. Ett, två. Börja. Ett, två. Ett, två. Ett, två. Ett, två. Ett, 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 ett. Nej, ett, ett, ett. Nej, nej, nej. Jag sa med vridning på huvud. Och inte med vridna huvuden. Om igen. Börja. Ett, två. Ett, två. Ett, två. Ett, två. Ett, ett. Nej, två. Två. Ett. Ja, det var bra det. Då tar vi 5 minuters vila. Gevalt! Sjunk ihop! Marsch åt alla håll. Ja, det var... De här filmerna består ju
har jag uppfattat det så, utav sketcher väl, som är, som är, ni följer upp alltihopa och gör en poäng och sen så kastar ni er in i något annat. När jag såg det här så tänkte jag på en sak. När vi gjorde de här inspelningarna, man var alltid så glad. Och man var så lycklig. Och jag höll på att skratta ihjäl mot gubbarna. Och jag fick gömma mig. Och jag levde med så otroligt. Alla gjorde det. Och den atmosfären, det är nog det som skapar en film. Folk frågar alltid, hur kan det komma sig? Alltså det är atmosfären man har under inspelningen som går in genom objektivet. Ja. Alltså. Skulle du Ragnar vilja satsa, kunna ställa upp, tror du? På, om de sa till dig, nu gör om det här nu, gör en ny grej. Ja, då skulle jag bara svara det. Det är det avgörande, om jag säger jag. Det kom fram ett manuskript. Mm. Låt mig läsa ett manuskript. Okej, manuskript, då kan jag göra. Mm. Men annars är det hopplöst alltså. Mm. Ja, frågan är... Det är svårt att få fram ett bra lustbildsmanuskript alltså. Det är jättesvårt. Frågan är vad figurerna skulle ha för social roll i samhället. Bondgubbar kan de knappast vara, för att det känner man inte till, men det finns för modernare företeelser kanske. Ja. Åsa Nisse som figur var ju väldigt intresserad utav uppfinningar och tekniska saker, och det ligger också lite i den stora showen, i farsen, att det ska hända. Jag läste någonstans det stod Åsa Nisse, det är en James Bond-bonde. Ja. Ja, det är ju så. Det var inte så dumt i och för sig. För att just det hela den där nyare filmtekniken och filmmanuskripen, de bygger på tekniska underverk. Att man bygger. Men de är betydligt mer avancerade än dina maskiner som du byggde. Jo, väl. Var det nog. Det var jeepar och det var allt möjligt. Den här scenen jag tänkte visa här nu, den innehåller väldigt mycket av vad vi kallar för fars. Det är en sån här snabbåkning. Och det var att Åsa Nisse hade köpt en jeep. Och jag ser här att det är ju den första Åsa Nisse-filmen. Ja, det var alltså 1949 som den hade premiär. Och då, det där med jeep, det var ju inne då. Kriget var slut och Sverige och många länder översvämmades utav såna här gamla jeepar. Det lägger ni in då väldigt bra. Ja. Har ni några minnen från den inspelningen? Jag var inte med. Du var inte med då, där då, men Ragnar... Du menar med jeepfällan? Ja. Ni fick filma det där då från en bil framför. Ja, just det. Ja, det måste jag se vilket du menar. Han köper en jeep utav smeden. Ja, just det. Som spelas av Joshua Bengtsson. Ja, men det körde John själv. Ja. Hela tiden. Genom gärdsgårdar och allting överallt. Han stackar och... Ja, det är bara hopp sådär. Då fick ni stänga av vägar. Ja, det är klart det. Det är med full fart. Nej, jäveln, han är på mark, va?
Ja, det var fart och fläkt över de där scenerna. Och det här var en scen ur den första Åsa-Nisse-filmen. Och många liknande scener skulle det ju komma. För ni hade bilar med, ja, nästan allting. Och var det inte bil så var det motorcykel. Ja, just det. Jag vet inte om han var uppe i flygplan någon gång. Oda. Det var han också. Det var uppe i flyg. Ja, och åkte skidor gjorde han. Det också, det också. Och reste Sverige runt. Och på Mallorca var han och lite utav varje. Ja, det är alltså meningen att de svenska tv-tittarna ska få se Åsa-Nisse här nu. Och jag tackar er för att ni har samlats här i studion. Det var skojigt att höra lite historia kring det hela och historier också. Och jag får väl säga till tv-tittarna det att vad än årstiden må visa utanför fönstret i tv-rummet så hoppas jag att det verkligen ska våras för Åsa-Nisse. Ljuvligt med vårens tid, Ödalia. En riktigt känner hur saven stiger i kroppen.